Hallå, hallå! Och välkommen till onsdagsdravel. Idag är det onsdag kväll, jag kommer från jobbet. Och jag tänkte vi skulle ha lite oredigerat snack. Bara för att fördriva tiden lite grann. Och jag tänkte, jag har två grejer att gå igenom. För det första, eller vi börjar med det här. Mitt ljud och mina läpprörelser stämmer inte 100%. Det är bara så att jag har skaffat en ny dator och den datorn är för bra för mitt redigeringsprogram. Men jag kan skaffa intromusiken, introlåten igen, som jag inte kunde förut. Det är därför mitt introlåten inte fanns i sluttampen på förra videon. Men nu har intro tillbaka. Och det går. Men då själva ljudet är inte så bra som det borde göra. Så därför så, ni får stå ut med det. Det är inte så länge jag pratar. Det är mest jag visar er själva maten och det. Och då behöver man inte ha. Det är bara slutet och början på videorna. Och den här onsdagsdravlet. Jag tänkte att vi skulle prata om två grejer. Det är mat och whisky. Ni som känner mig, ni vet att jag tycker om whisky. Och jag tänkte, jag gjorde en whisky, eller whiskyprovning kan man inte heller säga. Jag är inte duktig att prova whisky, jag vill bara känna hur god den är. Och det är inte officiell whiskyprovning så. Men jag ville prova på, jag fick ju höra att den här Lord Calverten luktade eller smakade som trälim. Och då var jag ju tvungen att testa det, så var det bara. Och nu känner jag ju bara trälimmen när jag smakat det, och det är min whisky som jag är uppväxt med. Låter jättekonstigt. Men vad ska man säga? Det är ju själva det psykiska, nu får man ju i hjärnan hela tiden när man dricker, så det är bara psykiskt, det vet jag. Och jag tänkte jag ska gå igenom Systembolagets utbud, alltså inte beställningssortimentet, utan det de har inne i butiken. Och då ska jag gå igenom från låg till hög prisklass, från lägsta priset och uppåt. Och prova på om det verkligen, om man kan köpa en bra whisky på under 300 kronor och den är verkligen bra. Och därför så tänkte jag faktiskt, jag frågade om jag skulle ha dryckesvideorna kvar på den här kanalen, och de flesta ville ju det. Och det är bra, för då kommer det fler, för min del så är det bättre, för att då får jag i alla fall två videor på en vecka, och att jag får mer visningstimmar, jag behöver mer visningstimmar. Kommer jag upp i, jag läser, var det 3000 visningstimmar på ett år, så kan jag få chansen och dela ut medlem, så att ni får bli medlemmar och betala en viss summa för att få lite bonusmaterial och sådana grejer. Men då lär jag ha de här visningstimmarna. Jag har 500 prenumeranter. Det är jag jätteglad för. Nu är bara visningstimmarna kvar. Och då tänkte jag i alla fall då under det här året att på fredagar göra att det kommer en whiskyvideo varje fredag. Och sen däremellan så kommer ju mina vanliga mat- och öppnings- videorna som vanligt. Men varje fredag i alla fall så kommer en whisky. Jag provar en whisky helt enkelt. Från botten till toppen helt enkelt. Och min whiskyresa. Och det tycker jag låter bra. Jag börjar så i alla fall. Så, och ni som inte gillar whisky. Ni behöver inte titta. Så är det bara. Och känner jag att det inte går, då kommer jag lägga över den whiskyvisningen på den andra kanalen, alltså den här filmkanalen. Då ändrar jag den till whiskygruvan.
Och fortsätter där, för ni som gillar whisky kan hoppa över dit istället. Så, då ska jag tänkte att jag ska visa en sak. För just whisky, där har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 flaskor som jag har köpt nu på systemet. Och det är inte så bättre i beställningssortimentet, utan det här är ju det de hade i butiken. Så det här är de lägsta priserna av whisky som de 10 lägsta priserna, eller ja, de 9, det är Lord Calverton ligger faktiskt lägre ändå, och även The Talisman, de två ligger under, det här priserna är lite högre. Så 260-250 kronor någonting per den. Och det är två som jag hade faktiskt haft tanken till nu. Det är, har jag gått igenom och lite kollat, det är High Commissioner och Highland Queen. De har jag faktiskt varit ute och gjort lite research om var destillerierna ligger. Och de ligger faktiskt inte så långt ifrån Glasgow i Skottland. Så jag tänkte att i varje film då så ska det även finnas lite så här bilder om vart i Skottland de finns ifrån Glasgow. Då man åker till Glasgow och sen så reser man vidare till de olika destillerierna. Och flera destillerier har ju olika whisky också, så jag kommer fram till det också. Och då för att då göra det roligt då, så ska jag faktiskt kartlägga varenda whisky jag dricker. Och det är för, nu ska vi se. Det här är Rickard Julins Magnum Opus. Det här är champagne. Och det är för att han har ju nördat ner sig i champagne. Han har ett avsnitt där han har kartlagt 13 000 champagne han har provat och druckit. Och gjort kartläggning och bedömning av 13 000 champagne. Och jag har inte gått igenom någonting. Jag har druckit kanske en eller två champagne i mitt liv. Men jag tänkte jag skulle kartlägga och göra det på whiskyna jag dricker. Det kommer vara ganska mycket faktiskt. Och whiskyn är nog det godaste jag tycker faktiskt. För jag är inte en ölmänniska. Jag tycker inte öl är gott. Så det är en grej jag vill faktiskt ta upp och komma med. Eller verkligen fortsätta på den här kanalen. Jag tycker det är så roligt att nörda ner sig i whisky. Så det kommer att komma. Och vill ni inte att det ska komma, ja, men då behöver ni inte titta just den dagen. För det är inte antingen fredag eller lördag. Det var whiskyn. Nu fortsätter vi med mat. Och idag onsdag börjar Sveriges mästerkopp VIP. Idag. Förra veckan så gick ju finalen på Sveriges mästerkopp. Och jag följde det slaviskt. Jag tycker den personen som vann, ni som inte har sett det, jag kan inte spoila än. Den personen som vann var väldigt omtyckt av domarna. Jag tyckte att det var många som inte gillade så mycket att hon hade förtur. Det var två tjejer i final. Hon hade förtur av domarna. Men jag tänker inte bedöma henne för att hon vann, utan jag tyckte att hennes mat såg jättegod ut. Och för att då hedra henne så har jag köpt lite böcker. Årets bokidé
var inte så himla bra i år. Jag fick tag i en bok. Den här, Steakhouse. Och för 69 kronor. Och det var det enda jag hittade. Det var så dåligt utbud. Och de flesta jag såg fanns där, de hade jag redan. Så årets bokrea var faktiskt fiasko för min del. Men jag har fått ett paket som jag tänkte skulle öppna även i den här videon. Och det är för att jag var intresserad av att köpa två böcker. Så jag har beställt två böcker. Och det är faktiskt den där. A Table med Tess. Tess Medina. Det var hon som vann Sveriges Mästerkock 2024. Så här ser boken ut. Så det är favoriter från Los Angeles, Stockholm och Paris. Så här kommer jag att gråta ner mig med. Kommer jag att läsa, ha lite kvällslektyr ikväll. Den andra boken däremot jag köpte har lite grann med de där att göra. Och det är 101 whisky, nu måste jag dricka innan det dör. Det är versionen 2017-2018. Det här är i alla fall sex år gammal, men jag... Den är faktiskt mycket nyare än vad min allvärldens fisk var. Den här är från 96, det är några år sedan. Jag var knappt byxmyndig då. Jo då, det var jag. Men ja, jag har ju även den här då, bourbon och amerikan whisky. American whisky. Och den är ju, jag vet inte hur länge den är, 2016 till och med. Så, men det här tillhör ju inte alla, men den här då, går i alla fall av 100 whisky. Och då måste ju de whiskyna vara med som är bäst. Och då finns det ju även lite att skriva på. Och det kommer jag göra. Så den här kommer jag följa med mig i min whiskyresa. Så lite kvällslektyr blir det också. Men nu har faktiskt den här filmen blivit ungefär 14 minuter lång. Så jag tänkte att jag skulle runda av. Och så jag kommer bara lägga in den här. Inte redigera mycket utan bara lägga till lite intro. Och det är så. Men ha en trevlig 24 april, 25 lönemorgon. Och så får ni ha bra tills vi ses nästa gång igen. Ha det bra. Hej då.